Jag ska beräkna sträckan y här Och här så ser jag att jag måste använda mig av den här längden som är en parallelltransversal Och då kan jag inte använda mig av transversalsatsen utan måste använda mig av topptriangelsatsen Som ger följande Och då kan man ju eh, förledas att man ska använda sig av den här och man skulle kunna använda sig av den här genom att först använda Pythagoras sats och räkna ut den där längden. Och då kan man ju till och med kunna använda sig av transversalsatsen. Men det blir ett onödigt steg. Utan jag har skrivit att jag vill använda mig av topptriangelsatsen och då använder jag mig av den här längden. Den och den och den istället. För här har jag ju en topptriangel som ser ut så här. Och jag har en stor triangel som ser ut så där Och då kan jag säga att den här 2,4y förhåller sig till den där sidan som är 63 På samma sätt som hela den där längden som är 84 plus 28 förhåller sig till den här längden då i den lilla triangeln som är 84. Så Då multiplicerar jag med 63 på båda sidor här och Då får jag att 2,4y är lika med och så tar jag först och adderar ihop det här. 84 plus 28. Vad är det för någonting? Det är 112 och så gånger jag det med 63 dividerar med 84. Och sen dividerar jag båda sidorna med 2,4. Så får jag att y är lika med 112 gånger 63 dividerat med 84 gånger 2,4. Och så räknar jag det. Det här är lika med Eh, så där och 84 gånger 2,4 Det är 201,6 Så 70,56 Multiplicerat med 201,6 eh, Nu ska vi ha delat med den. Nu råkar jag slå gånger. Delat med. Och så får jag det till 35. så y är lika med 35. Och det enheten är centimeter. Så svar. Sträckan y är 35 centimeter.